stöd till unga jordbrukare. Det finns ett stöd för dig som är 40 år eller yngre och som har startat ett jordbruksföretag för första gången. Syftet med stödet är att göra det lite lättare för unga personer att starta ett jordbruksföretag. Du kan få stöd till unga jordbrukare om du är 40 år eller yngre det första året som du söker stödet. Har startat ett jordbruksföretag för tidigast 5 år sedan. Har stödrätter och får gårdsstöd samma år som du söker stöd. Om du är en ung och nystartad jordbrukare och inte har stödrätter så kan du söka stödrätter ur den nationella reserven från Jordbruksverket. Du kan få stödet för högst 90 hektar. Stödet kommer att vara 58 euro per hektar. Du söker stöd till unga jordbrukare och stödrätter i vår e-tjänst som heter SAM Internet. Du hittar mer information på vår webbplats och här kan också ställa frågor till oss direkt på webben. Du kan också ringa Jordbruksverkets och Länsstyrelsens gemensamma telefonnummer.